Barbro Westerholm. Riksdagen kommer snart att få en proposition på sitt bord från äldreminister Maria Larsson som inkluderar en parboendegaranti att äldre ska få bo ihop. Varför initierade Folkpartiet ett sådant förslag om en parboendegaranti? Jo, det var därför att vi fick kännedom om par som tvingades att dela på sig. När den ene var ganska så sjuk, men den andra för frisk för att flytta in i ett vård- och omsorgsboende. Och då gjorde vi en kartläggning med riksdagens utredningstjänsthjälp över vilka kommuner som erbjöd parboende och vilka som inte gjorde det. Och vi fann att det var ungefär lika många, ett 40-tal som erbjöd och ett 40-tal som sa nej till det hela. Och då gick vi vidare med det här, för vi tycker att människor ska ha rätt att bo tillsammans hela livet om de vill. Och det är ett av våra vallyften. Varför är lagstiftning rätt väg att gå? Är det inte relativt få par som berörs av den här problematiken? Jo, det är få par. Men det är alltså kommuner som nekar till att skapa den här möjligheten. Vi har prövat frivilligheten nu i några år och den fungerar inte fullt ut. Och därför måste vi lagstifta. När kan de äldre känna sig trygga att få bo ihop? Så när kan det här bli lag? 1 november i år, alltså 1 november 2012, ska den här lagen börja gälla. Barbro Westerholm, tack så mycket.